Hej Brooklyn, jag har vaknat för ungefär 1 timme sedan, 2 timmar sedan. För jag glömde bort att vi hade sovmorgon idag för klockan 9. Så vi var det. Vi ska till Lantan med klassen och en till klass tror jag. Så vi ska med fika och så här bara med klassen. För att det är snart examen. Onsdag idag. Vad som händer sen kommer jag fara hem, kanske sitta på datorn och någonting. Så vi får väl se vad det händer med det. Kan man säga. Jag ska föra dit med Balla. Det ska bli ganska kul. Men ja, men fortsätt. Och titta i min blogg. Och så kanske jag skriver mer sen vad som hänt på Glänten och sådär. Så kanske jag har lite bilder, vem vet. Vi hörs på sajt.